Kom fram här lite vid bordet. Ni får kallhänga lite så här liksom, för vi försöker. Men trångt är mysigt. Nu har jag bara berättat vad ni heter, men jag skulle vilja att ni helt kort bara berättar om er situation så att åhörarna får er på kartan. Ska vi börja med det, Anna? Ja, absolut. Jag heter då Anna. Jag är 21 år gammal och jag har min pappa som är 64 år gammal och har Lewy body demens. Han har haft sin diagnos i cirka ett år. Han bor fortfarande hemma och har inte kommit så långt i sjukdomen, men det kräver fortfarande väldigt mycket vård av min mamma och av mig. Nu har du just flyttat hemifrån. Ja. Hur känns det? Mycket dåligt samvete. För att det är en blandning av glädje som är när man flyttar hemifrån, får sitt eget ställe. Men som du säger, man kan inte glädjas helt. Jag känner att jag överger mamma med allt det arbete som det innebär att ta hand om pappa. Och jag vet också att du brottas med ett dåligt samvete för hur den här tiden har varit, din tonårstid, när pappa har varit sjuk innan han fick sin diagnos. Ja. Vi stannar där så länge. Så ska vi höra sen vad resten av gruppen kan komma och hjälpa dig med. Katarina, yes. Helt kort. Jag ska försöka. 30 år från Malmö. Jag är enda barnet. När jag var 17 så fick min mamma sin frontallobsdemens. Det är 10 år sedan hon gick bort nu efter 4 års sjukdom. Och 10 år efter hon hade fått sin diagnos så påbörjade de en utredning på min pappa. Så som Anna, så för ett år sedan fick han sin Lewy body demensdiagnos. Och han bor nu på ett boende, ett permanent boende. Är du tillfreds med det boendet? Nej. Men alltså, ja, nej, det är jag inte. Det är fortfarande så här, du känner dig inte trygg. Nej, jag hade jättedåligt samvete också för att jag du var 17 år när mamma blev sjuk. Mm. Hur mycket hjälp har du haft med att vårda dina föräldrar hemma? Ingen alls. Katarina har vårdat själv. Jag kämpade i 2 år för att få liksom någon hjälp. Men det var alltid det här att vill inte din pappa ha hjälp så får du ingen hjälp. Men sen när min faster ringde ner till neuropsyk efter jag hade sagt att jag pallar inte mer. Jag hänger mig imorgon. Vad gör ni då? Ja, kan vi inte göra så mycket annat. Och då när min faster ringde från Stockholm, hon har inte träffat pappa sedan 2003. Då hade de helt plötsligt möjlighet att hjälpa mig. Och då efter en halvtimme senare efter hon hade ringt så hade han fått en plats på neuropsyk. Han blev tvångsinlagd också. Så man blev fortfarande tar du ett stort ansvar för din far, det har vi förstått. Ja. Så har vi Mattias. Ja, jag heter Mattias. Jag är 31, kommer från Borlänge. Jag hade en pappa som hade Alzheimers. Han gick bort 29 april. Somnade in lugnt och stilla på kvällen där. Och det jag har gjort är försökt gjort det bästa av situationen. Så att jag har sökt hjälp på alla sätt och vis ut gentemot andra unga anhöriga. Vem lärde dig att man alltid ska göra det bästa av livet? Pappa. Mm. Pappa som bara blev 57 år. Mm. Vad var det som fick dig att känna att jag måste göra någonting åt det här själv? Den dagen då vi fick själva diagnosen Alzheimers så satt jag ju själv med min mamma och mina syskon. Men ändå i en ensamhet. Och ja, jag vill ha gemenskap. Jag vill ju ha någon att prata med, någon som förstår min situation. För att hur än man vrider och vänder på det så kan man aldrig kräva av sina ens bästa vänner att de ska förstå hur ont det gör. Samtidigt som man älskar så hatar man. Tack så länge, Mattias. Och sen har vi Inga-Britt Gudmundsson. Berätta vem du är, för du är lite från två håll, två roller här. Ja, jag har ju varit anhörigvårdare i många år. Min man har varit sjuk egentligen sedan 1998. Han har då haft diabetes i många år, stroke 4 gånger och MS sedan 2010. Och jag har levt in i detta och sett honom brytas ner så sakta och utan att följa med i detta så har jag ju stått vid hans sida. Och det har ju varit många svåra stunder av ensamhet här också. Där man inte riktigt har visst hur man skulle göra.
Hur är det med ditt hem? Kan du vara dig själv där hemma? Nej, det kan jag ju inte, för nu har han ju personliga assistenter dygnet runt och vi bor på 83 kvadratmeter och jag jobbar 75%. Så vårt hem har ju blivit en arbetsplats. Och det är ju en alldeles speciell känsla att aldrig få landa i sig själv, att inte få vara ensam. Man får liksom inte riktigt luft. Gun Tornevik. Ja. Din situation, du har vårdat. Ja. Din dotter. Jag har vårdat min dotter, ja, i 44 år hemma hos oss då. Men det är inte bara jag säger att det finns en man bakom, en fantastisk pappa. Annars hade det inte gått. Och före det vårdade du din mor också? Ja, i 10 år, de sista 10 åren. Mm. Så att, ja, men det har ju varit en kamp. Det har ju varit en jättekamp. Och man trodde ju inte på henne eller på oss föräldrar att det här skulle bli något av det här barnet. Man tyckte ni skulle lämna bort henne. Ja, vi skulle lämna bort henne, för de här barnen, de hade det bättre på ett vårdhem. Nu ska man ju tänka att det här var på 60-talet, i början på 60-talet. Men det kunde ju inte vi, utan ja, så fick vi beskedet att det kommer att bli som ett paket i framtiden att vårda. Och vi förstod ju inte det där paket. Vi blev ju nästan förbannade på ren svenska. För varför säger man så här? För utåt sett så hade hon allting. Fötter, tår, hon var jättesöt. Och ni var unga och starka. Ja, vi var unga och starka. Mm. Men vi förstår med tiden att vad de såg på hennes hjärnskador, vad som skulle komma. Men det var ju tur att vi inte visste det då. Tog du rätt beslut? Ja, helt klart. Självklart. Till sist men inte minst, Olof Hedberg, berätta nu lite grann om din situation. Du har en fru som har MS. Ja. Ni försökte bilda en anhöriggrupp. Och när vi kom med NHR där så tyckte jag att de hade en MS-grupp och det var jättetrevligt. Varför kunde vi inte ha en anhöriggrupp då? Jag visste inte att det fanns anhörigförening. Jag visste inte att det fanns anhörigkonsulent. Men jag kände att kan man sitta och prata om sin MS tillsammans med lika diagnostiserade så skulle vi ju som då anhöriga kunna prata tillsammans, för vi hade ju inget stöd. Så jag har försökt under 3 år och nu är vi en grupp på 8 stycken. Det tog 3 år? Varför tog det så lång tid? Jo, första gången så träffades jag och dåvarande ordförande för vår lokalförening. Och det kom ingen mer, vi hade bjudit in till alla som var intresserade tyckte vi. Så då, men det var en sån här fin dag i maj som det är nu och det var väl mycket annat som drog den dagen. Så då var vi 2 stycken så vi fick mycket vetebröd. Sen bjöd vi in på hösten och då kom det en till och då blev vi alltså 3 och då räckte ju inte vetebröd lika bra, men det var okej. Okay. Men nu är det inte så att ni bara fikar precis? Nej, nu pratar fart. Vi och det pratas mycket. Jag tror att våra cirkelledare har svårt att få tyst på oss ibland. Munnen går i ett och det är nog en välgärning. Katarina slutade jobba. Du valde att sluta jobba för att kunna ta hand om dina föräldrar. Jag är väldigt lojal. Jag kände att jag kan liksom inte vara lojal både mot min pappa och mitt jobb. Och min dåvarande chef tyckte liksom att din pappa är ju så pass gammal. Han har levt ett gott och långt liv. Så att, lev du ditt liv istället. Och det får man höra ofta. Så sen har jag levt på sparade pengar. Och liksom, ja, men det är ju... Det är ju samma sak här, att jag känner inte att... Alltså, det är klart, det är min pappa. Det finns inget annat... Alltså, anhörig. Nej, jag är dotter till min pappa, liksom. Vad säger ni som har erfarenheten här till ungdomarna och framförallt här till Katarina? Jo, när jag hör dig berätta här, det är ju samma sak för mig, liksom det här att... nu ska du lämna bort här så du ska tänka på... Ni ska tänka på de andra barnen och ni ska tänka på ett liv... Det var som det här lilla livet som vi hade som behövde all omsorg. Den kunde man kasta bort någonstans. Alltså, det går inte att komma så och erbjuda att man ska ryckas upp ifrån någonting för att få lugn och ro. Det går inte. Då blir man... Det går ju inte bara att koppla bort pappa. Och liksom, han är ju mitt liv. Hur ska jag kunna må bra när han inte mår bra? Alltså, han har ju blivit mitt barn. Och alla ni här som har barn, ni hade gjort vad som helst för era barn. Och så känner jag också att det är ingen uppoffring. Det är helt naturligt att jag vill ju min pappa ska må bra. Det är då jag mår bra. Men jag som själv har barn i din ålder, jag känner ju ändå att jag vill ju att du ska leva ditt liv också. Du har rätten till ditt liv. Eller vad känner ni? Jag har ju också barn i din Katarinas ålder. Ålder.
Och det var en stökig period där också som jag var anhörig då. Men jag känner ju det att jag vill inte att hon ska flytta hem igen och ta hand om mig om jag blir sjuk. Det får någon annan göra. Man måste försöka leva sitt eget liv. Fast om man inte får hjälp någon annanstans ifrån. Alltså om det inte funkar på boendet. Jag funderar ju själv på att ta hem pappa nu och bara känna att jag gör allt vad som gör. För det funkar inte alls. Han säger liksom så när jag är där att han bara väntar på att dö. Han har liksom tappat hela livsknistan. Tyvärr är det ju så på alltså, det omhändertagandet vi har i Sverige idag. Man blir besviken för man tror att det ska vara bättre än vad det är. Mm. För det låter ju så. Men man kan ju protestera. Man kan, alltså det tror jag på att vara med i en förening så man blir många. Ja. Så man kan tala om att det här behöver vi. Om vi tar avstamp i det igen då, så var det ju så, Anna. När du kom in i det här och pappa blev sjuk och alltihopa så saknade du andra. Hur upplevde du din situation och du också Mattias, ensamheten i det här? Ja, men det var ju väldigt mycket ensamhet just. Att jag fick kontakt med anhörigkonsulenten, men det hon kunde erbjuda var enskilda samtal. När det jag behövde var en i samma situation och utbyta tankar och erfarenheter mer. För att vi har pratat väldigt mycket om det, att det kommer upp förbjudna känslor, att det kommer upp ilska mot en sjuka och det känns inte okej. Man får dåligt samvete över det också. Och då bara höra att ja, men det är någon annan som också känner så. Det betyder så otroligt mycket. Samvetet är ju någonting man brottas med hela tiden. Även det här med att lämna in dem på hem som man får göra till slut. Och överhuvudtaget, jag upptäckte ju att pappa hade en förändring i sin personlighet när han var 50. Och försökte få in redan då på tester och så. Sen var jag utomlands nästan 2 år innan han fick diagnosen Alzheimers. Och jag har brottats med samvetet i att jag var utomlands och jobbade de där 2 åren. Men jag vet ju att det var det pappa ville. Men ändå så känns det väldigt tungt. Ni med er lite längre erfarenhet av livet. Så vad säger ni till ungdomarna? Med deras dåliga samvete? Jag känner ändå så att när det är så här svårt som det är så lever man ju i en sorgeprocess. Och det kan ju ingen säga. Att känna inte så utan tänk på dig själv. För det, jag har ju också hört att du måste tänka på dig själv. Men vad är jag utan min man? Ska jag flytta någonstans? Så är det inte. Och då är det bättre att jag pratar inte om det. För det är ingen som förstår det ändå. Men jag vet också att det är en process. Och jag vet att det kommer att läka ut över tid. Och jag kan ibland tänka, eller jag skulle kunna tänka, sen ska jag ändå försöka att ha ett så bra liv som möjligt. Och man blir ju stark av alla svårigheter. Man växer som människa. Man kommer få en mognad och en livserfarenhet som ingen skola kan ge er. Mm. Vad säger du om de förbjudna känslorna? Ja, jag har ju varit mycket arg och ilskan har ju drivit mig framåt. Men jag har ju inte varit arg på min dotter som är handikappad. Utan jag har ju varit arg på hela situationen och på alla dumma förslag som man har fått. Eller, ja, till exempel när jag var som värst, min dotter var 4 år och jag var utom mig av matthet och trötthet och 2 små systrar till också. Så ringer jag till min kommun, en kommun utanför Stockholm, då på mitten på 60-talet och säger att jag står inte ut längre. Vad gör ni för de handikappade? Handikappade, sa han. Vi har inga in här kommun. Det var det svaret jag fick. Och då blev jag ju, alltså, då var det så här att jag tänkte på det, ni säger också det här att träffa andra som vet vad det handlar om. Det gjorde jag. Jag sökte mig ut och träffade en mamma som hade ungefär samma situation som jag nu kom i. Hon gav mig så många tips och hon hade legat på kommun och fått både ett vårdbidrag och ja. Men det skulle ju tystas för man fick inte säga det, sprida det så att då, nej. Men det råkade jag veta så 2 dagar efteråt ringde jag upp till kommunen och sa att jag har hört att det finns ett vårdbidrag som man kan få om man vårdar ja, sitt barn. Så här. Jaså? Och sen sa ja, vi ska höra av oss. Och så hörde de av sig inom några dagar och jag hade det här bidraget. Och det är klart, i och för sig så var bidraget, det var ju en liten guldkant för mig som jag kanske kunde stoppa in något litet hål för att jag slutade ju mitt arbete och blev
ja, anhörigvårdare kan man väl säga då. Men jag blir bara så arg över att vi ständigt måste lägga på de andra. Att vi har pratat om det. Man måste ha alla de kunskaper som läkare har. Man måste ha alla kunskaper som jurister har. För att det ska hända någonting. Och jag blir väldigt arg över att det måste vara så. Att vi måste ta saken i egna händer när det är deras jobb. Men du agerade, Mattias. Du försökte ta kontakt med anhörigföreningen. Men hur var det för dig? Jag gick ut i en anhöriggrupp i Borlänge. Kommer dit och med mamma. Och det är efter ett år jag tar mig dit. För innan det var det förnekelse. Jag levde förnekelse. Pappa skulle inte bli sjuk. Han skulle inte bli något sämre. Men efter ett år i alla fall så tog jag mig till en anhöriggrupp. Och ja, det man möts av det är ju ett gäng pensionärer. Och jag drar ner medelåldern till med sig 40 år. Ja, doppa bulle och kaka och sitta och prata om situationerna. Visserligen så var det ju det som fick mig att vilja gå vidare. Så det var ju en bra grej egentligen. Men det var ju ingenting jag ville fortsätta med. Så jag satt hemma och grubblade och funderade. Och sen satt jag mig vid datorn. Och så skrev jag en blogg. Så jag skrev ner tankar, känslor. Ja, det jag upplevde. Och genom det så fick jag dels kontakt med Katarina. Och även Alzheimersföreningen tog kontakt med mig. Så då provade jag med Alzheimersföreningen och startade upp Alzheimersföreningen i Dalarnas län. Så var jag ordförande där ett tag. Men det var ju också fika med pensionärer. Det var ingenting för mig. Så då började jag föreläsa. Och föreläsningar, det gav mig väldigt mycket. Man stod och pratade och delade med sig av sina tårar och sin sorg och sin kärlek. Så berörde man människor. Det som var jobbigt var att ta sig därifrån efteråt. Då var man så trött på slut för att man har gett så pass mycket av sig själv. Men det var precis det här du saknade, Anna. Du hade ingen att vända dig till. Men tack vare den här kontakten och nätet som idag naturligtvis är en helt underbar gåva till er som är yngre möjligheterna. Så har du fått kontakt med dem. Och ni har varit på ett läger. Ja, precis. Berätta. Ja, det var ju då Mattias som var uppstarten till det. Tillsammans med Mora och Avesta kommun. Som startade det här lägret för unga anhöriga. Tack för att jag var ute och föreläste och fick med mig Avesta och Mora kommun. De ringde, de frågade mig. Avesta frågade mig, vad ska vi göra för våra unga anhöriga? Och jag har haft en grej långt bak i huvudet. Att tänk om man kunde få igång ett läger. Så det var ju spontant. Vi kör ett läger. Och du fick gehör när du kommer. Kan vi inte få en applåd för Avesta och Borlänge kommun? Avesta. Här är de tjejerna. Avesta och Mora, förlåt. För det här vet vi om. Tyvärr är det så att det är väldigt olika hur stödet ser ut. Det vet ju du också, Ingemi. I olika delar av Sverige. Att det är många avdelningar som har fått uppleva att man stängs ute. Hur har du upplevt det, Katarina? Ja, det är ju änglarna där nere också. Jag fick ju kontakt med Mattias genom hans blogg. Och sen... Men har du upplevt det i Malmö? Ja, vi blev vänner då. Han bjöd in mig på Facebookgruppen. Jag hade ju inte fått något stöd överhuvudtaget. När det blev lite vanvård där på det första korttidsboendet pappa var på så kontaktade de mig från Mora. Så det var genom dem jag fick kontakt med en egen anhörigkonsulent i Malmö. För det hade min biståndshandläggare överhuvudtaget inte. Jag visste inte vad det var för någonting. Så det hade jag gått 2 år och tampats och fått, vad synd att du är ensam, men inte någon hjälp. Så det var igen Mora och som... Jag fick hjälp därifrån helt enkelt. Du var ensam ung anhörig i hela Malmö kommun. Ja, tydligen. Nu är det så här. Den här rubriken är Det måste sägas. Och nu tänkte jag ge er chansen var och en att prata inför andra anhörigvårdare, kanske stötta dem, inspirera dem. Här finns också beslutsfattare, här finns politiker och makthavare. Säg det som måste sägas till dem. Det vi brottas med just nu är att vi finns inte. Unga anhöriga till demensdrabbade, vi finns inte. Men det skulle veta att vi finns överallt. I min blogg så har jag kontakt med hur mycket folk som helst. Ålder 16 upp till 35. Vi finns överallt. Det gäller bara att vi blir bemötta på rätt sätt.
och att vi blir tagna på allvar. Bra. Anna då? Ja, men det är som Mattias säger. Ta oss på allvar, men gör oss inte till de onda. Jag har ett exempel från... Nu ser känner du så? Ja, min pappa, det här med körkort med demenssjuka är ju en väldigt stor fråga. De ska inte köra bil av förklarliga skäl. Men det är inte läkaren som har talat om det för pappa, utan det är ju jag och mamma. Så vi har fått ta den striden och blivit de onda som har tagit ifrån pappa körkortet och sagt att du får inte köra bil längre. Men vi kan inte både ta hand om pappa, jag kan inte vara hans dotter, jag kan inte vara hans anhörigvårdare och den som säger att han inte får göra saker. Så känns det då? Ja. Alltså. Du har rätt att vara dotter, Anna. Tack. Och det jag skulle vilja säga också att jag känner som du hur stark man blir. Jag hade ju inte varit här, tror jag, om inte det. Jag hade haft de motgångarna jag har haft. Och jag skrev hit upp och ville komma och berätta vår situation, för jag kände att det var ingen hemma i min kommun mer än mina arbetskamrater som lyssnade på mig. Och jag skulle vilja säga till myndighetspersoner att lära att vara närvarande i mötena och att lyssna på den anhörige. Min berättelse, det är min upplevelse av sanningen och den måste man respektera. Och blir man inte respekterad och lyssnad på, så vänder man och då stannar man hemma och kör själv så gott man kan. Jag tycker ni är fantastiska och ni ska veta att ni kommer att få en belöning i erfarenhet, även om det kanske känns långt borta. Vad skulle du säga, Ola? Jo, jag gjorde likadant. Jag också kontaktade anhörigföreningen för jag ville komma hit och berätta om min situation. Och det är inte för att skryta med att jag är en duktig anhörig, utan det handlar ju om att berätta. Så här kan det vara. Tro inte att det drabbar inte mig, för det drabbar alla. Vi är alla anhöriga. Men då går man hem och jobbar på om man inte blir bemött med respekt. Känner du igen det här, Katarina? Ja, så som Anna sa, så jag tycker egentligen vi har så liknande åsikter. Som Anna sa, man måste vara advokat och läkare och allt det här. Men just det här när vi är unga, att man inte blir tagen på allvar. Och man har ju, det är jobbigt nog att pappa är sjuk. Jag har inte riktigt energin, eller jag har inte haft energin till att samtidigt hålla på med byråkrati och försöka leta efter stöd. Så det blev ju... Ja, Vad måste sägas nu här idag? Att de som jobbar inom kommunen måste visa, som Ulf sa, alltså de måste berätta vad det finns för stöd att få. Vi ska inte behöva söka det själv. Det är inte rätt. Vi ska inte behöva välja, alltså så här, bryta ihop eller bita ihop. För det, ja. Ja, jag tycker det är väldigt viktigt att man tänker på det, att de flesta unga har ju den här känslan av att de är fortfarande små, även fast de är 20. Och därför tycker de inte att de har rätt att besvära med sina frågor. Man vill inte besvära, man vill inte vara i vägen. Och därför är unga anhöriga svåra att få tag på. Mm.